I lördags var det äntligen dags igen för Nobelstiftelsen att välkomna pristagarna, kungafamiljen och övriga inbjudna gäster till först konserthuset för ceremoni, där kung Carl den 16 Gustav traditionsenligt delade ut priserna, den här gången för 50:e gången i ordningen. Historiskt. Sen fick gästerna som brukligt vända blickarna mot stadshuset där den pampiga banketten ägde rum. Efter 2 år av pandemirestriktioner kunde Nobelstiftelsen nu öppna portarna för en fullskalig och vanlig fest till vetenskapens ära, igen. Kungen hade professor Evy Heldin som bordsdam, medan drottning Silvia hade Nobelpristagaren i fysik, Alain Aspect, vid sin sida till bords. När gästerna slagit sig ned bjöds det på en pampig meny som sig bör. Många blickar drogs mot kronprinsessan Victoria, som bar en rosa sidenklänning i svensk design av Camilla Thulin under kvällen. TV-profilen Ebba Kleberg von Sydow hyllade Victorias färgglada val stort efter banketten, och kallade det överraskande. En klassisk filmstjärnelook i tjockt, blänkande draperat, veckat rosa sidentyg, design och sömnad signerat Camilla Thulin. Wow, skriver Kleberg von Sydow i sin blogg där hon också gav sina expertutlåtanden om flera av Nobelfestens mest spektakulära kreationer. Victoria hade 2 Nobelpristagare vid sin sida till bords, Nobelpristagaren i fysiologi eller medicin, Svante Pääbo, samt Alain Aspect. Prins Daniel tog rygg på Victoria in till firandet, och han såg ut att stortrivas med sin bordsdam Annie Aspect, partner till fysikpristagaren Alain Aspect. Däremot saknades prinsessan Estelle och prins Oscar på Nobelbanketten. Anledningen är att det är 18-årsgräns och därmed får de vänta ett tag till på detta. Samtidigt skriver nu Svensk Damtidning att prins Daniel passade på att sporta med Estelle under söndagen. Dagen efter Nobelbanketten ska pappa och dotter spelat padel tillsammans, helt i linje med kronprinsessfamiljens vurmande för friluftsliv och sportande.
We'll be right back.